Okej, nu ska vi prata om någonting jobbigt, nämligen den onda trollkaren som vill förstöra frihet och äventyr för invånarna i Alteryx. I varje hög med äventyrskort så finns det ett kort som heter Onda trollkaren ser dig. Får se om jag kan hitta den. Här är kortet för bergen. Där, Onda trollkaren ser dig. Den onda trollkaren ser dig i sin kristallkula. Du slås till marken och, allt blir svart ska det stå, när du drabbas av hennes kraft. Kryssa en skada på karaktärsbladet. Kolla här då. Första gången man får en sån så händer det ingenting mer än att det är väldigt obehagligt. Andra gången förlorar man fluxkristaller. Tredje gången så får man sänka en färdighet ett steg. Smärtsamt. Och man får inte gå under det man hade från början heller. Så det måste vara en färdighet du har levlat i som du sänker. Ouch. Fjärde gången så förlorar man en magipoäng om man är krigaren. Men är man magiken så förlorar man en kroppspoäng. Man förlorar alltid det man har minst i. Jättejobbigt. Och i femte skadan så är man i onda trollkarlens våld. Då får man slänga bort sin äventyrare och börja om med en ny. För den har blivit förtappad. Inget trevligt alls. Sen, dessutom då, när man har kryssat en sån här skada så ska man blanda om äventyrskorten med solnedgången. Så det betyder att nästa dag, när du går runt i bergen, så kan det hända att trollkaren ser dig igen i sin kristallkula. Ett sånt kort i varje hög, utom för träsket. Där finns det två. Wow, läskigt. Vad mer kan man säga om det då? Ja, det finns två andra möjligheter i spelet att få skada från onda trollkaren, men det märker du. Men det här gör ju då att tiden tickar på när du går runt i Alteryx och försöker buffa upp din äventyrare. Så använd dagarna väl. Förr eller senare, ungefär var tionde dag, kommer du träffa på onda trollkaren. Och det vill man inte. Så. I sista, nej inte sista, men nästa video, kanske sista, jag vet inte. Ska vi se vad som händer när man träffa på eller gå in under trollkarlens torn. Vi ses där.